Nej, du klarar inte. Nej, du klarar inte bänka. Nej. Ska man på the fly för att komma på det där igen, eller? Nej, jag och Levi hoppar på. Ja, okej. Ja, vi ser vad det är. Det är inte show där också. Hookah shaka. Så mycket bättre. Ja, det låter. Hissa vi har Kika nu. Come on, man! Du ser helt i Esbern. Ja, du är snabbt en. Det är månröd. Konstförbannelse. Okej, kasta nu utan. Ja, tack. Nu hoppar jag klar på slätterna. Eller inne. Unbelievable det spelet. Vad heter spelet? Unbelievable shit det är. Du fick 8 och så fick du 8, så fick du 2 och så fick du 1. Jag vet. Du fick ju 5. Nej, det kanske inte så det var. Alltså Levi fick inte 5 skritt. Och så är det han som kodar, vad är hon värd på? Ja, att det är ja. Ja, det är det. Ja, men bra. Nej, men jag räknar man inte krävs man. Levi? Du är ofta när vi Jag ska för ofta. Jag bara gärna för. Okej, jag var bara gärna. Jag ska göra det. Okej. Jag kan inte göra show över Esbern. Ja, men det släppte inte av. Men det är ett ting. Yes. Jag får dra in ordet att göra när jag markar Twitch och det. Ja, ben man inte. Den första spelet som jag vann. Ja. Alltså, vi kan ha fler alltså spottar för när vi det. Det är så läget att köra awesome. Ja. Sin läget att köra awesome. Hoppa ett ner. Ha? Hörde du inte? Hoppa i väst ner. Skåla i lia. Det var inte fucking. Did you flash that? Det tror jag på öppna bara. Ja, kättla. Ja, jag tackar dig. Jag fick en Jana. Okej, kvarjonski. This is so cruel. Jag tycker det är bäst. Det är så mycket pengar. This ain't personal, it's just business aspect. Nej, du vill ta upp det. This is communism. Ja. Här är en customized gathering som... Ja. Satt du det? Nej, det är bra Levi. This is not personal, this is communism. Du säger custom speciellt, ja. Ja. Nej, kommunist. Det är alla akademiska. Det ska vara Kommunist. det är hörs idén att man fyrt det att ska rättigheten och utgången att akkurat samma. Allt är gott med andra spörsmålstecken och han är missfjörd i grannen. Men det är bara gott, ting. Jag får lägga pengar nu. Det är just det att alla både Levi att. Levi, han börjar få rad köttna nu. Ja, Du men. vet ska det inte 6 kronor från. Okej, kan jag göra det? Vi skulle lofta pengar som han inte täcker. Jag lämnar oss. Och hur så räcker det? Jag vet inte om det spelar det. Så invecklat att spela. I do not get it. Kanske drar man till mig, Levi. Omsport på, Levi. Ja, tack för det. You are my hero, Levi. If I got ground från dig. Men vi stäcker vi har samlat några pengar nu. Nej, alltså att han där vinner eller vad? Ja, men. Helt det. Se mig. Fuck. Kom in direkt. Ja, kom. Haha, 20 kronor jag kan spela. Okej, jag ska köra. Jag hade för ena. Jag tyckte nog cyklarna här. 30 Jag hade kronor. inte kommit för knäga. Så fick något sånt där. Ja, true. Väl då vill han. Jag tror det är okej. Ja, Nej, heller. jag tycker inte på mig själv den. Det är sant en chans att vi inte offrar mata. Jag vill se för 5 nu så. Även 5! Jag vill se vad. Jag visste. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, I'm doing it. Coming for you, Levi. Nej, Esbern kan ha sett nu. Fuck, jag måste säga Esbern. Åh, helvete. Nej, det ska du inte gjort så. Det lever vi inte vuxna på. Ja, jag passar. Alltså- Fuck det, Levi. Huntas Levi in the fan posting. Alltså, det är Det där vi går. så amazing. Alltså, det är liksom samma modell. Alltså, nej, nu när jag så stackar Esbern.
Alltså det kommer kommunism och inte ska sätta nu. Det ska fast sätta. Bära the leading party. Ja, faktiskt. Och Esbern inte en gång främst. Ja. Faktiskt bara jag ska. Det var faktiskt sånt stället. Det var bära där Haxi kom dessa parten så faktiskt slapp jag bilen. Slapp jag bilen. Kan det hända det? Spänningen kryper i halsen. Ja, var aldrig bilen. Så vålds. Formaten Russia. Nej. Jag fattar ju inte Andrias. Det glad You're on last up. Alltså, Det sa jag ut för det. jag kan bära dem och tappa blockorna. Det här är battas för mig. Tappa blockor. Hit block. Nej, alltså nu är det bara så att du känner det. Han på mest med när. Ja, det är att plattform parallel. Ja, mitt ungdomsspel kan spännande. Hvis man dekk nye så Det vet. I'm sorry man. Jag vet Okej, man bara render och hoppar. Och det är så det ofta kan tajma det ska. Ja, man ska standa så fucking touchdown och man ska samla pengar med. Hugga ett skuggan och Nice. hugga ett skuggan. Nice. Wow, vilken ska vara då? Wow! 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 Ah! Nej, Levi, du gjorde så väl. Jag är för heltier. Why are you so talented, bro? Ja. Jag är för mitt liv inte även en cool där. Ja, Au, au, seriöst. au, au. 9? Ja, jag vet inte bussen, men... Andrias var som Legolas. Det vet Jag du, som det var bara fram. Det är det bara fram. Ja, jag tror jag också Du var som Legolas som Legolas utan nu just hoppa funnen nu. Ja, men du... Du hoppar med att det är ner. Sex, are you serious? Hur får han en? Det är det samma en pengar väl. Ah. Ja. Nice. Ja, moment of Time to truth. move through. Drumroll, Simon. Okay, bra. Wait for it. Wait for it. Här det. Levi sockar. Jag har sin här. Boja. Point out to Låter musik med på ja. Nu är det bara musik. Drumroll. Ta så den där. Det är så fint. Okay. You ready for this? Jag var inte där. Okej, jag sa det. Du tror det. Well, God. Pre-roll. Tada! Oh. See nej. du tror säger har det. Ja. Be true to the communism. True to the communism. Esbern in damn capitalist state. Ja, varsågod det. American dog. American pig swine. Yes. Pixelman. Blame it on the American bacon. American bacon. Ja, igen får jag chans där och så ställer jag köttet till Esbern. Därför hämtar jag mycket. Tackla pengarna. Japp. Så, spurt dig. Hämta för det. Nu är det skreka häta Levi långt. Nu är det Jag menar, jag vill äta han. Men han är inte främst. Men han var inte så främst. Jag var omgående främst. Ja, men han är potentialer. Ja. Jag kanske hämtar Levi långkor. Det är inte bara att tappa blockor. Han Per Bowser. Så kan du lägga snart. Ja, jag hämtar. Och vinner spushmattack köpna. Det är det vi vet. Okej, Tommy. Hej. Ja. Här får Andrias ett rummet nu. Han får en köknen med så. Hej, vet du vad? Jag stött någon. Jag får inte bli. Det står häck. Alltså det första med liksom alltså kötterna är säkert först med the forfeit drugs så att liksom kan cut it in dealer. Hey kid, you want some They stars? take to the creepy old dude that the cute Wanna see some stars. Du kan köpa så här fjäs så vet du där. För fjörde. Ja. Eller kan köpa ordentligt för 20. Ja. Det är som go dealer, bad dealer. Mario Bandstand!
Balloon first! Yeah! Ja! Ja, det spelar. Ja, men du verkar kanske vinna i spelet. Du är tajmad så du. Du har tränat nog nu. Nej, jag vill inte. Du är tajmad av ut. Live to win! Live to win! Vad är det så sum sliter? Hint. Ja. Jag måste fram och söka för igen. Sticka med. Jag vet inte om det är något. Jag klarar det! Jag säger det! Yay! Det är förmodligen så. Boo-hoo! Tjaft Andrias. Ja. Hör till du vann. Ja. Lät Levi ha sin moment. Levi sockar. Passar. Last turn! Du. Hit the block stroke done. Jag tror nästan på en chans där. Kan välja rest eller du kan... Du kan köra stötta till Esbern. Wait, okay, yeah. Bring it. Levi sitter här klar så bring it där nu. Wow. Nej. Kan det rätta? Nej! Kan det rätta? Put on plus. Du kan inte förstå det. Åh! Det är så synd. Visst inte köpte plats ur det. Jag säger det. Ja, men du köpte plats med Andrias med handen. Ja, Okej, fuck detta. kan det heta för spel? Och jag får inte gång bonuspengar för... Fuck det spel. Fuck. Alltså, jag finns inte stötterna och jag kommer få quizstars. Jag vill spela. Ja, du får egentligen Andrias liv. Fuck detta. Det är otroligt så smäller kan alltså. Twist turns deras. Det är nog så invecklat. Det är Twitter tror jag, de kan ju förstå. Men This is just my next step. ja, så det tror jag. Prova. Så du måste aldrig jag tror så det är Twitter början för jag släpper längst ner. Men så ska du redan halta att du slänger ner. Som öl. Så det är det också nox. Fina. Jag klarar det. Så minst jag tror Twitter. Gear, fuck detta. Det är Det som är att- alltid något trusta. Bergspartut. Bergspartut. Så särsta nöglen. Mara. Jag dör. Bug! Halvstor! Det står i mig skulle jag plotsa. Det plotsa så awkward. Det så ja men det är inte. Det tror jag där blir plotsa. Prova idag klart tvinna. Det har liksom kvar för trusta och så hoppar jag fram så ben. Machine crash, kassa. Levi. Du bär arcade games alltså. Two of them. Arcade game. Har vi det där? Ja. Jag hoppas som en dröm natten upp. Jag tänker om att han vill på bänken. Gott Johan! Hvis du tek med, jag flipper ju. Puckan? Okej. Gott Simon. Ja. Fuck it! Allt. Jag tog oss vidare. Gott. Här är det. Ja. Här är det. Ja, baby! Ja, Jag vet inte. det är så kul. Jag går alla kämmer svarstan. Alla kämmer svarstan. Oj fan. Han är på it all over again. Det är minigames, ja? Ja. Ja, det var det. Alltid. Ja, spela inte det. Så är det då. Kaffe? Mest bänkar du ska spela. Nu är sportsmanläggande. Losers! Nu är sportsmanläggande. Så Levi fick ena. Där är Evan! Stackare! Kan jag berätta? Med sportsmålstek. Ja. Det är inte så ofta. Jag tror Andrias. Nej, det är Så basically är vunnen här finns jag en annan tärning. Ja. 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 Faktiskt tror jag vunnit. Ja. Det står inte. Men det finns fyra. Nej. Fyra nummer. Oh my god. Rematch. Alltså quit kommer in, är det bara rant up? Ja. Ja. Fuck it och spela. Vi spelar det hörru. Jag vet inte, kom köpa pizza. Ja. Förklara det så här. Jag vill ha rematch. Esbern ställer. Ja, vänner på tävling. Det är så steg.
Själv som jag fick mest pengar, det är det. Delar. För vi Hur var först? Andrias. Ja. Well, det passade. Jag slapp sig köra. På jättemär! Elbow mig. Han vet. Scary about det så. Det skutcha. Jag fick skutcha. Vilket ansikte och skutcha. Kan du inte bli på först jag tänkte upp på Alltså man perverted. Jag äter second place skutcha. Jag är faktiskt duktig vid att få läsa post nu. Jag fick skutcha, bitches. Rematch. Start. Jag äter först. Ja. Shit, det fick lägga pengar. Jag fick nicka pengar. Shit! Du fick pengar. Du tog Símun. Tog gratis ass man. Ja, du tog Símun. Och du fick det geniala min game i plantorna. Och så är du... Hur snack fick du från Símun? 30 väl? Också 30. Så jag 20. 20. Så 100. Om 100 Jag kan måna med och Levi här bara. Du minns tror jag så. Minus. Det är riktigt ofta att säga. Jag tycker Andrias ångade i fucking på den här meningen. Jag var inte sagt. Jag tror jag tid fucking stäcka i mig för att kunna vinna då. Fin, men vad är det från? Ja, jag tror Andrias. Fönster med Andrias tänker att göra. Tror jag för den här. Tror jag med den tjänsten. Tvärför. Alltså det var sån shit du gör. Alltså jag har vunnit 8 minigame, men nej. Så är man för att lägga halva sitt stick. Nej, Nej, så.